Hej, jag heter Edvin Ryding och jag spelar Wilhelm i Young Royals. Hej, jag heter Nikita Uggla och jag spelar Felicia. Hej, jag heter Malte och jag spelar August. Hej, mitt namn är Omar Rudberg och jag spelar Simon. Jag heter Frida och jag spelar Sara i Young Royals. Tre ord för mig. Ärligt, magiskt och vänner för livet. Intensiv, kärleksfull och dramatisk. Overkligt, galet, bäst. Jätteroligt, fucking galet och en upplevelse. Lite av en berg- och dalbana. Väldigt utvecklande. Stor gemenskap, det är 2 ord. Stor gemenskap, gemenskap är ett ord. Det tar jag. Innan Young Royals så pluggade jag spetsteater på gymnasiet och höll på med musikal. Gick jag i skolan och skådespelade på annat håll. Har ju jobbat lite till och från med film och andra tv-serier och projekt. Innan Young Royals så började jag sjunga när jag var 10 år gammal och sen så blev jag med i popboybandet Fo&Do, även kallat The Foo. Och sen dess har jag varit soloartist. Innan Young Royals så bodde jag i Barcelona och jobbade som kundtjänst för bilbesiktning. För mig så gick det till så att hon som castade ringde mig en onsdag morgon och sa: hej, skulle du vilja skicka in lite videos till mig? Det är för en Netflix-serie. Och då gjorde jag det. Och dagen efter så ringde hon mig och sa: hej, kan du vara i Stockholm imorgon och provfilma? Jag provfilmade och sen en härlig sommardag i slutet på juli 2020 så fick jag samtalet. Jag gjorde en casting, hörde ingenting på ett halvår, flyttade till Barcelona. Sen ringde de mig i panik och jag flög hem till Sverige. Min kompis Felicia Truedsson som spelar Stella i Young Royals. Och jag hörde att hon castade för Young Royals och då ville jag också casta för Young Royals. Provade faktiskt från början för Simon. Men på plats så frågade de mig om jag inte ville testa en annan roll som råkade vara August då. Jag hämtade ganska mycket inspiration från mitt eget liv. Inte bara från mig själv men från människor runt omkring mig. När jag skapade porträttet av Wilhelm. Så att jag kan relatera ganska mycket i hur han hanterar ångest till exempel. Sara har ju också Asperger och det har jag. Och Sara är väldigt mycket jag i högstadiet. Lite annorlunda, inte exakt en kopia, men jag tog väldigt mycket erfarenheter från mig själv. Ja, alltså han är ju väldigt olik mig på många sätt, vill jag ändå tro. Men jag tog väl ganska mycket inspiration från folk man har mött och stött på figurer som har tendenser att blåsa upp sig som August. Det jag tog med mig för att spela Simon, det var både min röst för att Simon sjunger, men också upplevelsen av att inte vara den populära killen i skolan. Något som överraskade mig väldigt mycket, det var faktiskt hur många människor som faktiskt var inblandade i allting. Alltså hur stor produktion det ändå var. Det fanns alltid någon som hade koll på vart man skulle vara när man skulle vara där. Men hur vi jobbar med dialog. Det finns vissa scener som är nästan till helt improviserade. Jag trodde att det skulle vara lite läskigt om man skulle träffa människor som var inom skådespelarvärlden. Men det var bara som att hänga med kompisar, det var som ingenting. Det var bara jättehärlig och rolig upplevelse. Största pranksten. Rostas Sekerses. Jo, Edvin. Största pranksten, lätt. Samuel som spelar Nils. Edvin. Han är busig. Största flirten, Malte. det är väl, Malte Gårdinger är den största flirten. det måste väl ändå vara Edvin, eller? Ja. Jag ska inte säga någonting för jag redan... jag pallar inte få folk efter mig. Det är väldigt viktigt att berätta eftersom att vi fortfarande lever i ett normativt samhälle. Och machokulturen är fortfarande överdrivet stark. Och jag tycker att det är viktigt att lyfta både LGBTQ-personer och kvinnor och
vanliga killar som liksom bara vill göra sin grej oavsett vad det är. Därför att den skildrar ungdomars liv på ett nyanserat och ofiltrerat sätt. Vår historia kan hjälpa väldigt många att inse att allting är inte perfekt. Man måste inte prestera på topp hela tiden. Man är bra som man är. Nu kanske inte alla går i skolan med en prins, men den är väldigt äkta och rå med känslor. Och jag tror att det är väldigt viktigt att se det, att det inte är bara någon låtsas drömvärld. För att det är inte så tonåren är. Efter Young Royals, jag vill absolut fortsätta skådespela, det vill jag. Jag vill jobba med allting som har med tv och film att göra, bakom, framför kameran, manusförfattare. Jag vill pröva allt. Jag har inte riktigt hunnit tänka så långt än. Först och främst så är det premiären i mitt huvud. Och sen så är jag bara väldigt förväntansfull på att se hur folk ska ta emot den här serien. Ingen aning. Vi får väl se. Just nu så är allt på Young Royals. Jag kommer absolut fortsätta skådespela. Det är planen. Efter Young Royals så släpper jag faktiskt en liten coverplatta på 3 låtar. 2 av dem här sjunger jag i Young Royals. Och sen efter det så ska jag nog släppa ännu mer musik och mer singlar och kanske till och med ett album om jag får till det. Åh nej, det här är jättesvårt. Jag säger olika hela tiden för jag är både från Göteborg och Stockholm. Känns som. Och det blir jättesvårt. Men jag skulle nog säga Kex alltså. Men Kex, såklart. Det är ett K. Det ska vara Kex. Det är uppenbart. Kex, inte kex. Kex. Kex, 100% kex. Man säger inte tjung, man säger kung. Kex. Och jag är fast på den. Tack för att du ville vara med och lyssna på våra historier. Ni får se till att inte missa Young Royals på Netflix. Hoppas ni gillar det.